till en ny video här på kanalen. Idag ska vi kolla på AIK mot Elfsborg. Jag kommer gå med den killen som jag såg AIK med Djurgården för ett år sedan med, inte Henke, Messel. Jag tänkte säga att jättemånga kanske så här missar den här matchen för Premier League matchen Arsenal mot City, men jag hejar ju inte verkligen på Arsenal eller City. Mitt lag Spurs vann ju 2-1 igår borta mot Newcastle, Vertonghen och Dele Alli gjorde målen. Ja, men alltså jag gör inte det för jag vill se Ishizaki på Friends Arena emot AIK. Sen har ju Obasi skrivit på för Elfsborg. Jag tror AIK startar 3-5-2, sen tror jag i mållinje, trebackslinjen är då Milosevic, Karlsson och Dimitriadis. Mittfältarna då, eller yttermackarna och mittfältarna är då, från höger tar jag då, då är det Sundgren, Larsson, Adu, Olsson och Rashidi. Fallarna är Goitom och Stefanelli. Elfsborg startar 4-5-1, i mål Sture Ellegard. Svaret från höger då tror jag Alex Dyer, sen Fredrik Holst, Joakim Nilsson och Jesper Mans. Fältet av de fem då tror jag från höger då Daniel Gustafsson, Stefan Ishizaki, Samuel Holmén, Simon Olsson och Simon Lundevall. Sen tror jag en anfallaren då är Viktor Prodell. Nu har jag spelat lite grann till, men jag återkommer när jag ska ut. Då har jag klätt på mig och gjort mig redo. Jag återkommer när jag är i bussen mot Solna. Jag är med Friends och jag har käkat och jag återkommer när match. När jag kommer in i arenan. Djurgården torskade med 5-0 mot Häcken. Jag tror att det är 10 000 på plats. Och jag tror att det är 12 000 på plats. 2-0 till AIK. Han tror att målen gör Eljonos, Goitom och Olsson och Goitom. Jag tippar 3-1 till AIK. Elfsborgs mål tror jag faktiskt. Vad heter han? Stefan Ishizaki gör. Frispark. Sen AIKs tre mål tror jag Eljonossi får in ett, Olsson får in ett och Larsson får in ett. Nu börjar matchen. Okej, då är första halvlek slut. Jag tror att AIK ska göra mer anfall och sånt där. Men jag säger, vi har ju haft 2-3 lägen. Men jag vill att vi ska ha mera press och se upp för kontringarna. Nu börjar den andra halvleken. 1-0 efter 57 minuter. Assist av Eljonossi och mål av Goitom. Efter 62 minuter är Elfsborg byte ut med Lundevall och med Jesper Karlsson. 13,5 på plats. Så verkar jag eller Mestlade. Andra byte ut med den här Fredrik Holst och in med Rami Kaib. Elfsborg gör också sitt tredje byte ut med Stefan Ishizaki och in med Viktor Prodell. Första byte ut med Eljonossi och in med Stefanelli. Andra byte ut med Heradi Rashidi och in med Hauke Rauch. 9:e minuten gör AIK sitt sista byte ut med Sebastian Larsson och in med Denny Avdic.
Det är 5 minuter tilläggstid i den andra halvleken. Det slutar 1-0 till AIK. Jag tänkte prata om matchen. Det var en bra match. Jag tycker Goitom brände lite för mycket lägen. Men annars var det bra. Jag avslutar den här vloggen. Tack och hej.